Hej och välkomna till en ny YouTube-video. Som ni alla vet, i typ i mars, april någon gång då så börjar Postnord ta ut en extra avgift för paket som kommer från eBay, Wish, AliExpress och sådana sidor. Men innan dess så hann jag köpa lite vissa grejer till för att jag tycker det är lite kul så här små shoppa lite konstiga saker som inte finns här i Sverige. Och vi ska testa några av dem idag också, att häng med! Jag var inne på någon konstigt sida, jag har ingen aning vad det var och vad det hette, men alltså jag var inne på någon konstigt lite konstigt sida där det fanns fax som ska ge rött hår och vax som ska ge lite metallic grey hair. Så att vi märker och ser om det blir fantastisk eller... Jag tänker vi börjar med den här som ska ge lite gråaktig färg. Och de kommer från något märke som heter Mofayang. Som är inte vart det kommer ifrån, men det köper man konstigt. Det heter typ Shopopolis eller något sån här konstigt grej. Det är typ som Wish eller AliExpress eller något sån här konstigt. Men jag är ingen riktigt säker 100% vad det var. Men i alla fall, de här kommer från Mofayang. Det är fett och rör vilken färg. Men i alla fall en röd och en grå. Och tänker vi börja med en gråa. Och man ska exakt som med sin vanliga. Så vi tar en liten klick. Klicka i klick. Och sen så ska du värma upp och köra i håret. Men jag tänker, vi kommer tillbaka alldeles strax. Jag måste bara tvätta ut mitt nuvarande vax. Och vi ska testa tre hela saker. Vi ska testa form, färg och stadga. Den var bara halvfull, så lite bad on you, shame. Att ni bara snod pengar för att det är en fattig skolpojke. Det är som i vanliga vax. Man tar ut i klump typ så här mycket. Tar i handflatan så här. Och värmer upp det. Det börjar se bra ut för att mina händer, men vi märker att det blir i håret. Man blir i fall lite så här färgglad med händerna för mig vad jag gör det här med 100 år. Men alltså, jag har varit faktiskt lite förvånad. Alltså det håret ligger som jag brukar göra, så det funkar ju som vax. Eller jo, alltså det är ganska, alltså det är faktiskt fett nice det här. Färgen ser väldigt naturtrogen ut. Den är väldigt fin. Det känns inte alltså så fett. Alltså ibland så kan vax kännas väldigt fattigt. Så det var också nice. Vi godkänner detta. Det får 8 av 10 tror jag. Ja, jag tror 8 av 10. Nu måste vi ta bort detta. Så anledningen till varför jag inte fick 10 av 10. Det var eftersom att man var jättekladdig med händerna. Och det var lite svårt att få ut det. Men det kan ju vara bara för att jag bara inte ville förstöra sminket. Men alltså det var jättebra färg när man kom ut ur andra ljuset. Alltså det var såhär grått. Det var såhär, alltså det var mer som slingor och så. Så var det verkligen såhär. Och nu ska vi testa den röda färgen. Ingen annan vad den heter, men den kommer också från Mofayang. Nu får vi se om min yngre dröm av att ginger blir sann, men det också ser inte ut att kunna bli ginger. Det här är min rosa. Men vi lämmer se vad som händer. Det här var rosa. Så, som ni kan se så är man fortfarande lite så här, alltså man är jättetäckt av händerna. Och det är mer slingor nu, ser ni. Alltså, jag vet inte riktigt om det var jag som råkade göra det, eller om det bara så det råkade bli, men... Det är mera slingor nu i alla fall, vilket alltså jag tycker det är fett snyggt. Men jag vet inte om man vill få det jättetäckt så kanske man måste ta mer och blir det jättefettigt. Men den här var mera fettig om man säger så, så då kan vi få lite här bara pff, hej. Så att den här får också 8 av 10. Alltså jag tycker den var fett nice. Alltså tänk så här bara, nej, den här får 6. Den här var jättemycket fettigare. Den grå var fett nice. Och som sagt, jag kommer länka här nere vad sidan hette. Jag tror att det heter typ Shopopolis eller något sådär. Så länge får ni ha en så fortsatt trevlig, underbar dag. Så hörs och syns vi i nästa video. Glöm inte att gilla och kommentera. Jag älskar er. Ni är fantastiska, underbara. Puss och kram.